Där har vi den. Där har vi den. Välkommen tillbaka. God kväll. God middag. God morgon, vad det nu är. Jag är i Lilla Lövsjön idag. Och ska fiska regnbåge. Nu blir jag lite orolig för att titta min kamera, där är en massa moln. Så såg det ut för 5 minuter sedan. Då såg det ut så. Så såg det ut. Det var blå himmel. Det var vak här när jag gick hit. Så att jag tog inte med mig någon regnjacka. Vi är i Lilla Lövsjön som sagt. Och vi ska fiska regnbåge. Vi ska fånga regnbåge. Det är alltid planen. Jag har bundit en liten superfluga idag. En liten prototyp. Gjorde jag innan jag åkte hemifrån. Som ska vara helt outstanding. Enligt recensionerna som jag har gett flugan. Det är ingen ny fluga, det är samma som vanligt. Men jag har lagt till lite huggpunkter skulle jag vilja säga. På flugan. Så att jag har bara gjort en. Jag vill bara testa den. Se om jag var helt ute och cykla eller om det verkligen är att vara något på spåren. Så vi ska testa den idag. Jag tror till och med det blir torrt idag alltså. Jag såg ett par vak när jag gick hit. Men då var det vindstilla. Nu börjar det krusa sig lite. Men oavsett. Våren är på gång. Sommaren är på gång. De har till och med fått makrill nere i söder över fiskebåtarna. Så snart kommer makrillen och snart kommer honjäderna. Jag tror vulgaterna var på väg hit också. De spanades som flyttfåglar. Så är det inte. Men den tiden kommer snart. Vad har vi för grejer idag? Vi har klass 5 spöt idag. Såklart. Och jag tafsen, jag vet inte fan. Sen kan det vara någon 20 eller den satt på. Är nog någon 20. För mig det. Och nu är det dags för superflugan. Lite rött huvud. Lite vitt i buken där liksom. Som en liten undersida. Det här är ingen... Ja, det finns ju fisk här med som de jagar. Jag vet inte. Jag bara kände för det här och binda den här. Vill jag liksom komma på något nytt? Utveckla. Gå framåt i utvecklingen. Eller något. Så. Alltså vi är redo direkt här, vet du. Så. Skåv. Behöver vi till alla fiskarna. Vi ska dra nu. Pallen. Du sitter på något sätt här som jag brukar ha den. Jag kommer fan inte ihåg vad jag brukar ha den. Jag brukar ha den så eller? Så kanske. Nu kör vi. Här är ju lite bekymmer då. För att jag måste ju vårda ut här för att kunna kasta. Så jag kan ju liksom inte smyga mig ut lite. Så, lite kast. Jag får gå väldigt tyst. Inga vågor. Där borta var ett vak. Frågan hur tung den här blev nu när jag... Massa på det här, vet du. Jag är lite klarare än vad det har varit tidigare gånger. Nu sitter jag i botten här. Är den lite lång eller? Alltså, det är alltid så med de här flugorna som jag gör för att... När de blir blöta så blir de så jäkla långa de här stjärtarna. Och då måste man klippa av eller riva av eller vad man nu känner för. Jag brukar stå eller? Jag brukar inte gå längre än så. Man kan gå längre ut men jag behöver inte gå längre ut. Ja. Glömde jag fingerstripsen. Fan vad länge sedan jag fick fisk, känns som. Sån riktigt goa hugg. Vi är lite motvinna här så att vi tänker på det. Vi ser om vi kan kasta lite inåt där borta. Och längre ut. Nej, fan, jag stålar bra här. Kan det vara så att jag skrämde honom lite grann när jag började klampa ut här. Solen värme. Otroligt. Jag har inte känt hur de har varit ute i havet. Mest varit kallt. Men om solen tar så man känner inte det på samma sätt. Nej, för... Kommer det en sväng där? Behöver inte komma långt. Som sagt förut. Jag tror vi ska bort udden. Gör någon kast här. Va? Kommer inte långt. Det blåser. Nej, jag tror bort udden. Där har vi gnällbänken. Gnällbänken. Men det är för tidigt för den nu. Vi tar den sen. Just nu har vi inget behov av den. Så det är fortfarande kvar det trät. Det har inte blåst ner där. Problemet har varit att det har varit frost på nätterna. Du har märkt väldigt stor skillnad när man har kommit och fiskat dagen efter. Gentemot när det har varit en 5-6 plusgrader. Och man kommer vara mycket bättre fiske. Då är det dags att ta reda på om flugan är succé eller om det är fiasko.
superflugan. Om den är en superfluga eller om det är bara en fiaskofluga. De är redan igång nu. Här är så mycket orm här ute på den nödden, va? Garanterat att det var orm här. Ja, det var det. Han kröp och gömde sig någonstans. Annars brukar de gilla att vara här. På denna. Här brukar de vara. Vi ser vad fiskarna gillar att vara. Lite därför vi kom ut. Känns det som. Ska jag kunna göra ett skutt till över en klyfta här. Men vi skiter den till vi ser vad vi gör. Vi ramlar tillräckligt. Badat. Men jag undrar hur den här superflygan, hur super det är. Kan vara så att det bara är marknadsföringstrick. Vi får se. Vi får göra ett kast här så vi helt enkelt utvärdera. Oj, där är det. Är det en orm eller är det... Är det någon orm som kommer där? Ja, det är en orm som simmar där. Ormet. Två ormar idag då har vi sett. Fått någon fisk. Det är lite det som vi var här för, känns som. Alltså jag lurar på om det här limmet inte hade torkat så att det luktar. Han får ett kast det, sen ska jag nog fan byta fluga. Vänta med den lite. Kändes inte som att det var riktigt torrt. Jag vet inte. Vad är detta? Superflugan var ju fiasko. Ja, den var ju fiasko, vet du. Hur kan den vara ett fiasko? Det kan vara så att det var för mycket... Mycket bling. Mycket bling-bling, helt enkelt. Får vi gå tillbaka till en nu mindre bling-bling. Den här trodde jag ju på. Det var den jag inte fick på när jag fiskade wheel. Den här tror jag på. Det är en liten flixlände. Olu. Den här är giftig. Jag har aldrig fått på den, men den är jävligt giftig. Den här ska vi ge. Men, som sagt, jag har aldrig fått på den. Men mina recensioner har varit positiva. För denna fluga. Ja, den här är giftig. Det är en superfluga. Jag har lite godare att kasta med. Den ligger rätt i årstiden på något sätt, känns som. Det är en orm till där ute. Jag sätter på en pattegrisen snart. Jag vill gärna få fisk på denna flugan för jag tycker den ser så jävla bra ut. Jag har kört grönt, de vill inte ha grönt. Det här är ju för match the hatch. Jag behöver sätta på en grönvit. Alltså, hur många är det som har? Det är lite det är så här intressant, eller? Har du flugor som du tycker ser... jävligt bra ut, men som du inte får fisk på. Det är ju en jobbig känsla, eller? Kommentera nere. Jag tror det måste bli en kopp kaffe för att lugna nerverna lite. Så. Och så sa vi att vi skulle ha lite kaffe. Ska vi ha macka med? Ja, kanske vi får. Och den torrisarna. Ja, det var lite konstigt detta. Lite macka. Goda mackor idag. Västkustsallad. Ägg och västkustsallad. Västkustsallad. När jag kom hit så såg jag en del vak. Men det var länge sedan jag såg vak. Och jag vet inte vad vi ska sätta på. Men nej, vi byter fluga i alla fall. Nu ska vi ha på en liten buzzer. Kanske vill ha lite mindre flugor idag. Kanske är det så. Roger, du får nog träna på att göra sådana här, för det är inte dina vackraste exemplar. Ja, jag vet inte. Den ser ut så här i alla fall. Så. En liten foamskalle och så dubbing. Ordet jag letar efter. Dubbing. The dub. Kom här nu. Var med askarna ut nu, ja. Jag vet inte. Det känns inte som att det är något som kan gå fel. Jag tror jag kommer få fisk. Den känslan har jag alltid när jag är ute och fiskar. Därför så jag blir så jäkla besviken när jag får något. Jag tror alltid jag ska få fisk när jag är ute. Vem tror inte det egentligen? Det gör väl alla. Måste man ju. Det är här jag brukar stå. I vållaren. Ja, okej. Var inte här jag stod förut då? Nu ska jag ett kast dit. Sen ska vi ta fram rockarm S1. Fan, jag måste ta en snusande. Vad händer nu då? Sträck på dig. Tafs. Nej, den jävla skitflugan. Jag skiter den, nu blir jag irriterad. Men den funkar, den var bra sist. Men då såg den ut mer som en basser. Den här såg inte ut som en basser. Den såg ut som en... Jo, den såg ut som en basser, men den är... Jag vet inte. Helt kassig, eller va? Jävla skit. Skitfluga. Ser bra ut. Från en sketfluga. Känns inte som att ha hittat dagens medicin. Eller så flamsar jag bara runt för mycket nu med alla flugor. Det kan man ju också ifrågasätta. Så jag tror. Jag har för mig att den här flugan var rätt vass. Förra året vid den här tiden.
lite vulgata, fast den är mörk. Så jag för mig, jag stod här och fiskade med den. Och då hade jag ingen doppspray heller, så varje gång de tog så var den förbrukad, den flugan. Och nu kan jag doppa den om jag vill. För nu har jag en sån gel. Den flyter i alla fall, det är utan dess tvekan. Flyter som en torrfluga. Och det är en torrfluga med. Jag tog den direkt. Jag såg ju det. Att den var vass förra året den här tiden. Du missar ju första kastet bara. Jag såg ju det. Måste jag blötta han ju ner den jäveln också. Torrkastade han lite så. Han tog direkt, vet du. Helvete också. Jag såg förra året den här tiden de här vulgata som är mörka. Som jag har, som jag vet inte om det är. De heter vulgata när jag köpte dem eller vad. Köpte dem länge sedan. De gick bra på så här tidigt på säsongen. Men sen när vulgata-kläckningen kom, då funkar de inte alls. Då ska de bara ha dem med ljusbruna. Men så här års gick de bra. Om inte jag minns fel så tog jag fisk här inne. Att de var ganska långt in här. Oj, nu testar vi det här igen. I år med. Ett kast är ditåt. Jag tror att det kan finnas en fjärde där. Så måste jag fundera på strategin. Det är dags. Det är dags för den klassiska. Det klassiska gnällbänken. Det är dags att ta en kopp kaffe och fundera över synder. Och annat. Vilken dag. Vilken fin dag. Otroligt fin dag. Jag vet inte. Är det det? Nu försöker jag lura egentligen. Det suger ju ordentligt. Fisken är full. Sjön är full med fisk, skulle jag säga. Men det är ju helrötet fiske. Jävla dåligt. Jag har haft ett hugg på torrfluga. Jag tog inte med mig, jag tog bara med mig två askar. Jag tog med mig mina cats och torrfluga. Jo, de har ju funkat hur bra som helst. Jag tror i och för sig inte att jag hade fått mer om att ta med andra askar. Jag tror... Kanske jag ska köra med någon bagge av något slag. Verkar ju som det i alla fall. För de är ju uppe ibland. Men de har kastat på vakerna som de inte tagit. Rötet. Ja, jag var ju 100 på att få fisk idag. Jag sa till Filip. Ja, men jag ska ut till Lövsjön. Filip sa. Ska vi lägga ut den om det, även om du inte får fisk? Ja, men klart jag får fisk. Jinx. Jävla skit. Nej. Vet du vad? Vi får traska vidare. Det går inte. Det blir ingen fisk här heller. Lika mycket fisk här som... I vattnet, om man står i vattnet och kastar. I och för sig. Alltså funkar inte den här svarta nu så... Då får vi börja experimentera med någon slags torrflug-nymf-historia. Känner jag. För då är det ingen idé att fortsätta på de här. Tar de inte på dem. Tar de inte på något. Det är vetenskapligt bevisat. Och där är den och så ska man hit. Och hit. Det kan gå längre men det behöver man inte. Där ute var ett vak. Där ute var ett vak. Det var första jag sett på länge nu. Jag ska gå på torrt igen. I alla fall sett ett vak. Jag vet att de här gråa små jag hade. De tog en liten brun harröra. Det är som det blev så bra med den knuten. Vi får se. Där har vi den. Äntligen. Han tog en harröra på torrfluga. Har inte visat sig än. En av de större i alla fall. Fin. Men ja, den var inte så dålig. Den var inte så dålig tycker jag. Det här är en gammal fisk. Den är smal. Det är ingen av de nyinsatta. Den här är smal. Den har gått ett tag. Då har vi den. Den får gå tillbaka. Fy fan vad gött att få en fisk. Äntligen.
Jag tänkte det, vet du, att de gick och plockade något smått. Då sjunker den ju såhär. Om man inte sätter den i tallen så sjunker den lite. Det gör inget om den sjunker efter. Bara den landar och flyter lite. Och det var skönt att få en fisk. Ja, det var en av dem som har gått här. Den var inte alls så rund som de andra. Som nyinsatta. Ja, man ska äta ner mig. Fick vi henne idag. Jag visste att det fanns fisk där ute. Det var ju det jag sa. Liksom. Jag vet att de är där. Det är bara det att man ska få dem att ta också. Jag vet att de är där ute. Nu ska jag köra lite katt sista. Lite grön får det bli som det blir. Där borta går jag igen i alla fall. Jag kommer han hitåt. Oj, jag kommer inte så långt. Som jag trodde, som jag ville. Jag kommer inte så långt. Ja, det är ju lilla spöt så kommer man inte långt. Jag tror vi börjar och blir dags. Jag har ett avslut. Ett kast är då. Nej, det var ju ett jävla dåligt kast. Vad hände? Han bara störtdök. Börjar temperaturen krypa neråt. Ja, vi ett kast dit också. Sen så var det bra. Ja, och kallt det blev nu plötsligt. Sista. Boop. Syns hur bra som helst flyga. Ja, nej, det är mörkare. Där ute var ett lag. Sjönk den nu. Jävlar. Det var allt för idag. Från Lövsjön. Det har varit väldigt, väldigt trögt idag. Otroligt trögt. Men superfint alltså. Nu kollar jag den kameran där. Det är helt spegelblank nu. Men fisken har inte varit på hugget. Det har varit trögt. Det har varit lite vak. Jag fick ju den här nu på en torrfluga haröra. Jag tänkte att det skulle vara något litet som de gick. Och de var inte riktigt på hugget alls. Och det var ju en äldre fisk jag fick där. Det var ingen nyinsatt i alla fall. Det är ju nyinsatt här nu, men kanske skulle haft sjunklina med mig. Men idag vill jag fiska med klass 5 bara. Men otroligt fin dag har det varit. Men det har påfrestat tålamodet en del. Jag hade faktiskt ett hugg där. Vad var det jag hade det? Och det var där borta på torrflugan, va? Han tog direkt en landa så jag missade. Eller jag tror han missade för jag gjorde inte något direkt mothugg. Så att, och denna tog på torrt också. Väldigt lite vak. Men torrt funkade. Jag trodde det skulle vara smått. För ingen av mina catsflugor har fungerat idag. Så är det. Glöm inte prenumerera på kanalen. Och titta om du kan bli medlem. Medlemsknappen har det här. Fin Discord-chatt. Mycket trevliga människor som är med där. Och man får mycket tips och tricks. Sen har du shoppen. Sitter och skaffar en fiskelycka keps. Eller tröja nu innan sommaren. Så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.